vänta. Det var inte lätt för dem att leva i gamla tider, kan man säga. Nej. Det... I sån här stenarna. Nej, verkligen inte. Jag tänkte att gå med fel sorts skor. Det är lätt att snava och skada sig. Fängelsehåll. Mamma har varit i boxen. Du ska vara lite.